sitter han bra. Den sitter. En hål, tyvärr. Ja, det är inte en ljus, eller vad? Jävlar. Och gärna han skippar sidan. Oj, kolla. Jävlar, det har vi. Ja, det är inte fan om det här är nål. Pinglan. Och så sover han tyvärr. Ja, han var bland. Du, det var väl lite ett för jäveln. Ta det. Riktigt. Så, du kan ta honom. Nej, jag vet inte. Tack.